Musik nu! Inget gammalt, nytt ska det vara! Han blev mera tagen där ute på kyrkogården när han vill låtsas vid. Vad fan pratar ni om? Det är några snuska historier som ska vi höra. Vi pratar om att bryta upp. Det har vi inte alls hört. Kom och sätt er. Skandalskrivan laxen. Res ut ljudet. Ge det till honom. Du morvel. Smäda inte Israel. Jag ska säga här att jag är inte van vid det här. Jag är alldeles för gammal och blivit handlad som en pojke. Ja, nu är jag med. Fy fan, ett sånt sällskap. Nu får du betala. Jag betalar dig imorgon. Att ett sånt snille ska supa. Så är han ett sånt snille? Ja, visst. Ja, man får ta honom som han är. Han är i alla fall son till fältläkaren och professorn. Ja, det har inte frågat om, men det var intressant att veta varför du låter det trampas på det sättet. Jag kan tala om för mig varför han går som med dig då. Jag undanber mig alla dumheter. Ja, det är verkligen syn på ett sånt geni. Men när och hur yttrar sig hans geni? Va? Man kan vara geni utan att skriva vers. Ja, visst kan man vara geni utan att skriva vers? Visst kan man det? Ja, ska vi göra upp nu då kanske? Ursäkta mig. När han är som bäst så tycker jag han är tämligen ordinär. Beda! Notan! Sköta Beda, notan.
Åh, sådär ja, sådär. Ja, vi. Ta den där, denna. För ikväll leda. Det var ett förfärligt väder idag. Mark, kom här nu. Som galning, eh? Isak, min ljuding är på vad ska vi låna pengar av varandra? Hur mycket vill du låna? Jag lånar inte mindre än en 50. Beviljas! Kom här! Hej, vad gör Broder, det är magnifikt, Borg. Vill ni ta på dig överrocken? Ska jag ta på mig överrocken, sa du? Ja. Ska jag ta på mig överrocken? Ja, just det. Vad fan befaller du över mig, va? Nej, jag menar... Ska jag ta på mig överrocken? Ja, det... Ska du slåss, din jävel? Nej. Snälla, Borg. Tack. Svart. Nej, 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 får jag därför anhålla att ämnen av denna lättsinniga art må bannlysas ur vårt sällskap. Får du anhålla, håll du käften, ja. Så förlåter jag dig, ser du. Många om du riktigt repertoar är det ju inte. Men vad ska du med Fäderneslandet? Gör som jag, givet ett enmansblad en gång i veckan. Tryckerikostnaderna, det är det enda du behöver betala. Espingen utkommer varje lördag. Och raksalonger och kaféer. En tidning måste ju nå ut, annars... Sup nu, Falk. Prata strunt, det kan vi göra sen. Sa du sup? Ja, så gärna som min själ lever. Vi var ute på Djurgården och söp igår. Är det inte skönt att vara fri för en förmiddag? Och så tar vi lilla halva. Jag flyttar på det. Om här ska till tidningen så är det ingen där. Vad är de då? Ja, de... Rätt hörn, han är bortrest och... Yberg, han är på Mörkbron. Och Falk då? Ja, han är vi... På freden? Ja, på freden, för där är ju Beda. Ja, just det. Där är Beda där. Ja, ja. Så drar vi lilla halvan igen då. Har ni hört om bolaget Triton? Ja. Oj. Ja, det är väl ingenting att skratta åt, det vill till. Det är många stackare som är lidande på det. Vad då för dina stackare? Stackars kapitalister. Nej, det går så inga fördomar här inte. Nej, det stod en så rolig historia i Bålgetingen om en grosshandlare som skänkte 20 000 till barnkrubban Betlehem. Och för det fick han Vasaorden. Men så befanns det vara Tritons aktier med gemensam ansvarighet. Så nu gör krubban konkurs. Va? Är det inte härligt?
Falk kände ett outsägligt behov av frisk luft. Han gick ut på gården, men det var en sådan hög, smal, mörk gård där man känner sig som i en grav och där bara en fyrkant av himlen syns då man lägger huvudet bakåt. Och han tyckte sig också sitta på botten av sin grav bland brännvinsångor och matos, hållande gravöl över sin ungdom, sina goda uppsåt och sin heder. Han lät sina tankar klättra upp för brandstegen som tycktes leda rätt upp i den blå himlen från smuts och stank och vanär. Men där gick inga änglar upp och ner, och överst syntes inget vänligt ansikte utan bara det tomma blå intet. Falk, kom och sätt dig här nu, vi skriver om teater. Du går väl aldrig på teater? Nej, nej, men vad fan gör ni? Skriver du aldrig om någonting som du aldrig har sett? Nej, det gör jag inte. Mm. Kom igen nu vill jag tala med dig. Får presentera det här. Nej, jag vill inte alls bli presenterad för några brännvindsjournalister inte. Kom igen nu. Nej. Alltså, vad är det för buffé? Ja, det är någon indrivare säkert. Sätt här. En porter. Jaså. Det här du har grävt ner dig. I röda rummet ser man det aldrig sen Selén for till Paris. Nej, de övriga på Liljan så skingrade. Ygberg, honom har ju mitt emot mig hela dagarna. Vad fan hittar du på då? Jag klipper. Klipper? Vadå klipper? Jag klipper små notiser ur landsortspressen som handlar om saken, så då de snyggar jag till. Det viktigaste. Arbetarna samlar ihop till en snusdosa i silver till verkmästaren. Klipp ut och servera denna nyhet. Däremot om företagen skulle skänka 500 riksdaler till arbetarnas kassa, gå förbi. Andra klippningsorder är det att vara berömlig, publicister och omkroppsarbetare, medan däremot var så smedlig som möjligt om akademiker, präster och militärer, om stora företagare, inte små, observera, inte små, om stora författare, om domare och så vidare. Innan så har jag att en gång i månaden ge mig på statsfullmäktige, och sen så fort och ofta jag finner det tjänligt och lämpligt skjuta på riksdag och regering. Men däremot vissa statsråd och riksdagsmän, de får jag inte röra, de icke lovliga. Vilken anledning, det är någon sorts redaktionshemlighet som enbart redaktören känner till. Varsågod. Skriv upp den på mig, Bera. Ja. Inte alls. Ett luder. Jag känner igen henne från Norrbacka. Ser hon ut så, va? Alla luder ser inte ut som de luder de är. Då har hon för att det är en rar flicka. Titta på henne, ser hon inte ut som en folkvisa, va? Snarare en visa tryckt i år. Herregud, Borg. Det var visst vad jag längtar efter en lugn vrå, efter en hustru och barn. Aftonlampan. Ja. Jag tror jag ska gifta mig med henne. Nej du, nu kommer du med. Ställ ifrån henne. Nå, ja, nu ska du ta med fan. Nej, vad fan ska jag med? Kom nu. Nu vet jag precis vad du ska någonstans, förstår du? Kom nu. Men vad gör du? Nej! Nu ska du följa med ut till nämnden.